Ja. Jag heter Lotta Williams, jag kommer från Bundis AB. Jag är med här på Nordic Bus för att jag vill ta mitt företag vidare. Jag vill utveckla och se om jag kan växa i andra länder. Jag vill specificera ner både mitt erbjudande till kund men också få kontakter inom olika segment. Jag har träffat på flera olika personer som kan hjälpa mig både med att hitta agenter, nya försäljningskanaler och som också har fått mig att titta på mitt företagande och mig själv som entreprenör med nya ögon. Att man alltid ska titta på sitt företag och vad ska man säga, tänka om. Allting händer och det händer så mycket i världen och ibland så måste man se på vad är det för produkt, vad är det för erbjudande, hur kan jag göra det bättre? Och det finns alltid nya vägar att gå.